Och tjena, idag är det dags för vietnamesisk nudelsoppa. Vad har vi i den nudelsoppa? Det ska vi ta reda på. En gaffel. Chicken där. Och massa sån här vetegrodor eller vad det är. Och sen har vi nudels. Där. Nudels. Super nice. Vi testar. Vietnamesisk ställe. I Vasa stopp. Sitter på utsidan. Vi ska testa. Vi ska se hur samma det är. Jag tar och börjar med det. Nudels. Wow, it's a noodle. Har de här vetegroda? Det är kika. Och nu ska vi se hur själva soppan är. Noodles. Ett glas rosé då. Bueno. Ska vi gå igenom lite det? Super nice. Super good. Vi tar en lite glas. Vi tar den här soppan igen. Good taste. And shake it. Yeah. Good days. So. It's nice. So come and try it. If you like. Bye bye, gentlemen.